Visste du att det finns förskolebibliotek på alla kommunala förskolor i Lund? Förskolebiblioteken är ett samarbete mellan folkbiblioteken och barn- och skolförvaltningen i Lunds kommun. Genom att samarbeta så blir vi ännu bättre på att hjälpa alla barn och hitta just sin väg in i berättelsernas värld. Tillsammans jobbar vi för att språk och berättande ska vara en självklar del av alla barns vardag. I ett förskolebibliotek kan det finnas många olika saker och aktiviteter. Det kan finnas bilderböcker och sagor och läsa och berätta på olika sätt, till exempel med rekvisita. Och såklart också faktaböcker om olika ämnen. Det kan också finnas digitalt innehåll, både färdigt material och sånt som barnen själva är med och producerar. Förskolebiblioteket är också en självklar del av temaarbeten och andra aktiviteter där barnen själva får vara med och skapa och berätta. Det finns plats för barnets eget utforskande och upptäckande, men såklart också för högläsning och boksamtal. Att prata om det man har läst kan till exempel vara ett sätt att jobba med de olika språk som finns på förskolan. Arbetet med förskolebiblioteket utvecklas hela tiden, eftersom förskolans personal och bibliotekarierna träffas ofta för att ge varandra inspiration, boktips och fortbildning. Vi hoppas att du som vuxen vill vara med och göra läsning och berättande till en självklar del av ditt barns vardag. För att göra det extra lätt och roligt så finns det bokpåsar på förskolan som du kan låna med dig hem när du hämtar. Visst låter det smidigt? Förskolebiblioteket är ett aktivt bibliotek som inte bara följer med dig hem i bokpåsen, utan som också finns utanför biblioteksrummet på förskolan. Hur förskolebiblioteket ser ut beror också på hur förskolan arbetar. Kanske är det ett rum i rummet, kanske är det uppdelat i många olika rum, eller så är det rent av ett utebibliotek. Även om verksamheterna ser olika ut så står alltid barnens upptäckarglädje och läslust i centrum. Precis som i förskolan, och precis som på ditt lokala folkbibliotek, där du alltid är välkommen.